2015 var inte bara ett händelserikt år politiskt och i samhället. Det var väl även på nätet och i sociala medier, precis som vanligt. Lite stormar, en massa bråk, folk som tyckte att andra var jobbiga och vissa var jobbigare än andra. En som nämns i det här sammanhanget ofta, det är ju journalisten och komikern Karin Adelsköld, som det här året utan tvekan haft sina stridigheter på nätet. Välkommen hit! Välkommen hit, Karin! Glad att ni vågade ha mig här. Man vågar. Vet aldrig. Har Va, ni sett ska vi ta det där på en gång? Ja, just det. Vi får väl vänta under programmet. Ja. Man är den person man twittrar som, punkt slut. Oj. Ja, det kanske är ganska bra att säga. Men då gäller det också lite att veta vem man är och vad man vill i sitt liv. Men du är precis samma person så här och som på Twitter. Ja, det tycker jag absolut att jag är. Jag tror inte alla är det. Och det är kanske det som ställer till problem ibland. Alltså, det ska egentligen vara lika lätt att möta den personen som du twittrar till och säga samma sak och stå för det. Hur flitig är du på Twitter? Jag är väldigt flitig. Jag har inte varit så flitig de senaste 2 veckorna för jag har varit ledig. Men då har det varit liksom, då har jag skrivit tweets och inte twittrat ut dem. Jaha, varför det? Det är för att jag gillar den kanalen, jag gillar den sättet att liksom kommentera saker. Och jag tänker kommentarerna i alla fall, jag känner om jag vill säga. Men nu vet jag att jag ska vara ledig, jag ska inte. Så då skriver jag ner dem istället. Men du känner att du inte vill liksom in i den där världen när du är ledig? Nej, för nu har jag varit utomlands också. Och för mig är det jätteviktigt. Om jag går ut och säger någonting så vill jag kunna bemöta det. Jag vill kunna diskutera det. Jag vill kunna ta rekylen om man så vill. Jag vill kunna ta kritiken. Och kanske ta emot den brömmen som finns om det kommer. Att bara skriva och sen stänga ner, det är ingenting som jag tycker man ska göra. Och det är väl lite det jag sett det här året. Man pratar om den här hemska debattklimatet som har varit. Jag menar att det inte varit något debattklimat. Det har inte varit någon debatt, utan det har blivit mer och mer kasta ur sig saker utan tanke. Och utan tanke på kanske hur det landar, i vilken kontext och vad som händer. Och det är lätt gjort. Jag ser här att ni har lagt ut några... Visst är de rätt många, numerärt. Som handlar om lite att nej, den där Karin vill vi inte ha att göra med. Eller ja, den där precis. Karin, hon verkar bråkig. Eller den där Karin, hon verkar avstånd. Jobbig. Ja. Nu har ni inte tagit med dem som säger den där Karin har civilkurage. Den där Karin är modig som vågar säga och förändra och ifrågasätta. Men absolut, alltså, det är ju svårt också att göra rätt i sociala medier eftersom det är så kontextobundet men ändå tvunget medium. Alltså, jag kan twittra någonting som sen uppfattas helt fel. Och det var ju det jag gjorde. Alltså, jag är en av de första som började twittra i Sverige. Jag höll på med nätet sedan 95. Jag föreläser till och med om hur man kommunicerar på nätet och hur man jobbar med humor liksom för att få uppmärksamhet och höras genom bruset. Och ändå så lyckas jag göra fel på alla möjliga sätt. Och det är ju här vi ser uppe till höger när jag kallade Christer Sandelin för rövhål, bland annat. Det var ju ett skämt. Jag skrattar fortfarande, men, det var inget roligt. Men oavsett hur det var med det, det var ett skämt från din sida. Men du skulle förmedla det då först här och så där och så skulle det tas emot... ett steg längre fram. Ja. Det är ganska komplicerat. Det är väldigt lätt att det blir fel då också. Ja, jag borde ju veta att man inte gör så. Och det här är väl det, liksom, nu tar jag det sämsta exemplet först då. Här gjorde jag så som man inte ska göra. Jag var jätteengagerad i flyktingfrågan. Jag var ute på en massa asylboenden, träffade en massa människor som precis kom från kriget. Jobbade otroligt mycket med det. Och så vaknade jag en morgon, har sovit dåligt, har PMS. Läser vad Christer Sandelin har skrivit och tänker, nej nu jäklar får det vara nog. Du blir upprörd och blir bara upprörd. Slänger ur det. Ja. Jag vet att man inte bara ska slänga ut någonting, för att det är inte så man gör. Men där gjorde jag det i alla fall. Sen är man ju människa också. Jo, men jag är en offentlig person och det var väl det här. Det var väl den senaste stormen. Det var väl det då. Då jobbade jag på SVT också, på deras konsumentprogram. Och det kanske rimmar lite illa att man är en konsumentjournalist som och kallar de, andra för rövhål. De tog ju avstånd de då ifrån, tog verkligen från avstånd. Dig. Sen kan jag tycka att det var ju att överreagera. Och jag kan tycka att med tanke på hur mycket annat jag gör så var det här kanske en fis i rymden. Men då, det är ju upp till dem att bestämma. Så är det. Men just det där om Twitter, du säger att det är många som kastar ut så man ska kunna svara på grejen och så. Men är inte det... Ursäkta nu från en kille som varken har Twitter, Facebook eller Instagram. Att tiden mellan publicering och tanke är ju minimal.
Ja. Eftertanken finns ju inte där om man inte tänker det extra. Och då uppkommer ju såna här situationer. Det är ju själva mediets... För då, om vi har pratat om det sämsta exemplet, kan vi prata om ett bra exempel som jag själv tycker blev bra. Fördelen med sociala medier är att alla numer har en röst att prata, att diskutera, att ifrågasätta. Vi är alla nya med det här och det är inte lätt liksom, att hitta rätt ton och så att det blir rätt alla gånger. Men en sak man kan göra det är att tänka igenom. Alltså, vad händer om jag skriver det här? Och vi ska se vad vi hittar den då. Mårten Andersson och jag hade ett jättebråk. Tidningen Amelia var inblandad och alla möjliga. Vi gjorde en stor tävling för att hitta fler kvinnliga komiker och sen visade sig att en av huvudarrangörerna egentligen inte ville ha kvinnor på scenen. Och det här var ju någonting jag kände att det här kan inte jag bara sitta och hålla tyst om. För att hela, alltså hela projektet syftade till att lyfta fram kvinnor. Och då kan vi inte internt trycka ner dem. Innan jag då, så tänker jag, om jag säger det här nu offentligt, lägger ut det här mejlet som liksom avslöjade vad personer tyckte. Så måste jag kolla igenom vad folk tycker. Jag kontaktade Amelia, pratade med det innan. Jag kontaktade Mårten Andersson och pratade innan. Och sa att nu kommer jag lägga ut det här. Sen la jag ut det och då briserade bomben. Men min tanke var just du att... Du pratade med Mårten innan du la ut och berättade vad du skulle skriva. Ja, jag ville ju höra om han hade gjort det här misstag. Hade han sagt om misstag hade det varit liksom... Och när det visade sig att han stod fast, Amelia tyckte att det var okej att man tyckte så eller ville åtminstone inte göra någonting nu, då kände jag att det här är någonting som jag måste göra. Och då räknade jag ut så här, okej, jag vet så här, jag kommer lägga ut det kommer bli en bomb. Vad kan jag riskera? Ja, i princip allt. Jag kommer inte vara inbjuden till stand-up-scener igen. Jag kommer bli fördömd av alla komiker. Jag kommer egentligen... Mm. Men för mig var det så jäkla viktigt. Du förstod konsekvensen men tog ändå då det beslutet. Då tog jag den. Och det skulle jag vilja säga att det har jag gjort för alla de bråk eller så som jag har på med. Mm. Det är, finns en tanke med det och tanken är att förändra, att skapa skillnad. Mm. Och det är därför jag gör det jag gör på alla möjliga plattformar. Men jag skulle bara vilja lyfta upp det som du sa innan, det här med att just bråkigheten. Alltså, offentlig person, man har ett ansvar, absolut. Och samtidigt är det ju också bra att säga vad man tycker. Så det är en balansgång där. Men varför uppfattas du som bråkig i de här sammanhangen, tror du? Jag vet inte. För att jag kan tycka att jag känner mig själv så himla harmlös. Jag tycker att många av de sakerna jag säger är väl inte så där jag är ensam om att säga. Jag tänker i Sandelin-fallet var det ganska många offentliga personer som gick ut och sa ännu värre saker än vad jag gjorde. Men jag vet inte om det är... Men man skjuter väl på den som står på barrikaden, inte de som står... Ja. Men vad sa du, kombinationen av... Kombinationen av att jag håller på mycket med humor, att jag kanske uppfattas som ganska snäll och beskedlig tvåbarnsmorsa och ibland så säger jag till på skarpen. Men det, alltså, och det är ju så här, jag får utstå väldigt mycket hot, väldigt mycket hat, väldigt mycket skit. Och hade jag velat ha ett bekvämt liv och liksom tjäna stora pengar så hade jag gjort någonting helt annat. Men det är inte därför. Det blir helt meningslöst att göra det. För mig är det viktigt att förändra. Mm. Och förändring gör ont. Jag vet inte om ni tittar på grannkanalerna, Fröken Frimans krig i SVT. Alltså hade de varit beskedliga fruntimmer som har hållit med, då hade det inte hänt någonting. Mm. Så att även om jag kan bli ledsen när folk säger så här, men du är så himla bråkig, så vet jag om att hade inte jag varit bråkig så hade folk inte lyssnat, det hade inte hänt någonting. För vad hände efter råskandalen då? För det första har jag och Mårten pratat ut nu, han har lärt sig något, jag har lärt mig något. Mm. Men det finns inte en stand-up-scen i hela Sverige som ställer till med en kväll med bara män. Nej, det är sant. Det vågar man inte längre. Mm. Nej. Och det är ju en väldigt bra konsekvens som ändå blev av att du vågade säga ifrån. Och så pratar vi om sociala medier, men så är det klart att det har blivit hårdare, blivit tuffare, lättare att missförstå. Det känns som folk inte vill prata, inte vill ha en diskussion, utan man vill säga vad man säger. Och man säger det för hårt och för elakt och för... Liksom, där har vi en hel del att lära. Men och nu måste jag vara hård och elakt mot dig, för nu är tiden ute. Tiden är ute. Men vi tackar dig, Karin. Och hot och hat är inte okej i något sammanhang. Kan Nej. Vi ju konstatera. Och det finns massa kärlek också, det var det jag skulle Precis. Säga. Vi avslutar med de orden. Vi avslutar och tackar med kärlek. Så hemskt mycket för att du kom hit. God fortsättning.